Välkommen till en ny video. Rinfalkar. Eller åh, det var snitt. Åh, vi har fått min tag. Vi är på mitt tas. Och det är också jag som spelar in också. Jag måste gå på toaletten. Kolla jag stampa på dig. Kolla på det här. Ja. Jag död. Nej, nu jävlar alltså. Fight! Mean fight! Vi kommer vinna! Vi kommer vinna fighten! Jag kommer vinna! Nej! Hallå! Ja! Nej, jag vill starten! Jag kommer hem nu! Till båten dig! Jag är hemma nu! Och jag är med mina kusiner! Kusiner! Fan, ni dödar mig! Jag slog ut mig från världen! Alltså, ni jävla så... Yeah, my bro! Yeah! Do you want something? Vill du boxa eller? Åh, kom då! Okej! Ja, men kom inte ut! Vad håller vi på? Alltså, här är du! Okej, nu jävlar alltså! Nu jävlar om det är min superkraft, det är en massa smällar! Ja, men jag då? Danne, ska vi köra bråk eller? Okej, då! Aj! Oj, du ser lite fin ut i dag! Vad fan är det som slurpar? Ja! Det är mitt hus, jag bestämmer! Det är mitt halvbarn! Ah, strömavbrott! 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 Spring runt! Vi kommer dö! Nu är inte wifi längre! Jimmy, kolla på vad jag gör med dina barn! Kolla på Daniels handbord, det är fan inte bra! Kolla mig då, jag ska inte titta fan! Nej, det var sönder! Det är inte bra! Nej, jag ska inte titta fan! Nej, tjena, vad gör ni? Ni stampar på det! Kom ni stampa på det! Kom ni
när jag stampar på det. Kom! Kom, my boy! Stampa då, Jimmy! Stampa! Vi gillar verkligen att stampa på det. Yay! Alltså, det ser inte normalt ut! Ser det här normalt ut? Nej! Kusinerna undrar. Ser det här, jag ligger nu bara, ah vad skönt. Ah, sparka inte på mig! Aj, de mobbar mig! De mobbar mig! Hemmamobbning! Aj, hjälp mig! Ah! Hörrni, vem vill äta väg tålig pingvin? Jag vill! Njam. Jag vill! Åh, herregud, jag lär dig pingvin! Jag gråter för att jag måste äta upp här. Vem vill äta bajabis? Jag kallar på mig. Jag vill skit om till mage, herregud. Hej hörni, en grej, nu ska inte du använda det. Men vi känner annat. Men det här var skit att se ut. Ja, hej boys! Motherfucker! Hörni, gå upp till utgången, så står där, så kommer mitt rutan ut. Hello my boy! Hello my friend! Hallå, vad gör jag? Det är bara gång. Ja. Okej då. Ja, men tack för att ni tittade. Hej då. Hej då.